Braden Schneider. Sprida på ett två år. 4,4 miljon kontrakt med New York Rangers. Braden Schneider, 22 år, hade 9 poäng, 5 mål, 14 assist i 82 ordinarie säsong matcher för Rangers sista säsongen och 2 assist i 16 Stanley Cup matcher. Han valdes av New York Rangers i första omgången nummer 19 överall i 2020 NHL draft. Så, New York Rangers fans, jag hoppas att du gillade den här videon. Om du gör det, kolla på den här New York Rangers spellistan. Och om du gillade det, vänligen, prenumerera på min kanal. Tack så mycket!